Hej och välkommen till World of Warships med mig, Leif. Ja, jag tänkte att vi skulle kika närmare på det här fartyget idag. Kongo. Och Kongo är då faktiskt en slagkryssare. Japp. Vad är det då för skillnad på en slagkryssare och ett slagskepp? Jo, en slagkryssare var ju byggd för fart. Men med ett slagskeppsbeväpning. Och ja, det kan ni mycket väl se här också att Kongo är välbeväpnad. Både i huvudartilleriet och med det sekundär som sitter monterat efter skrovsidan här. Kongo beställdes 1911 och sjösattes 1913. Och i den här konfigurationen av Kongo så här såg alltså Kongo ut 1944 efter en modernisering. Och jag måste faktiskt säga att Kongo är otroligt rolig att spela med. Hon är snabb, slagkraftig, bra skottvidd. Tack vare då planet här bak som är, fungerar som eldledare. Så att när Kongo, där är ju då Kongo, min Kongo är alltså fullt uppgraderad. Kollar vi då på modulerna så ser vi här att ska vi se. Kan kolla lite. Här ser vi även pansarchoklek till exempel från det första skrovet. Och vänta, ska det vara det där 19-6-203. Och hur ser det då ut här? 25-203. Okej. Så pansarchokleken på Kongo sträcker sig från 25 mm tjock upp till 203 mm på de tjockaste ställena. Jo, när det kommer till skottvidden, där ser vi den. Det är alltså den maximala skottvidden för huvudartilleriet. Och de här 21,2 km, det är tack vare då scouten som man skickar iväg. Men även utan scouten så måste jag säga att Kongo har väldigt bra skottvidd ändå faktiskt. Det är ofta jag glömmer bort att skicka iväg scouten. Sen är det är förbannat jäkla svårt att träffa på de här avstånden. Visst, jag har gjort det, men ofta så brukar man inte kunna få in så mycket träffar. Men så att, men visst, scouten är en väldig fördel, utan tvekan. Så blir man bra på att träffa på de här avstånden så överraskar man verkligen fienden. Sen är det ju det, Kongo är ju som sagt väldigt rörlig också. Hon är väldigt snabb. Och kollar vi då här på manöverbarhet. Maximum speed 30,4 knop. Och vändcirkeln 770 meter. Rudder shift time 13,8 sekunder. Och det här måste vara, undrar om det är reaktionstiden för rodret. Eller från att rodret slår om till antingen babord eller styrbord så börjar det vända efter 13,8 sekunder. Typ något sånt. Jag har inte riktigt greppat det där riktigt. Men vi kan börja med att gå igenom beväpningen och vi kan även kolla här. Survivability 64. Hit points 54 100. Och här har ni pansarchokleken. Men det såg vi innan också. Att pansarchokleken sträcker sig från 25 mm upp till 203 mm på de tjockaste ställena. Och det är väl pansarbältet som är 203 mm tjockt. Eller ja, det behöver inte nödvändigtvis vara det heller. Men ja, det är ett antagande i alla fall. Huvudartilleriet. Ja, det utgörs av fyra kanontorn med 356 mm kanoner som är 45 kaliberiga för first gear type. Och 356 mm, det anger ju då omkretsen på projektilen. 45 där, ja, vad är då det? Jo, det är kaliberlängden. Och enklast att förklara, jag har inte något jättegrepp om det heller. Jag förstår det på ett ungefär, men man kan väl nästan säga att man kan väl också nästan säga att det har mycket med
eldrörens längd att göra, kaliberlängden. Så ibland kanske ni kan se att det står 45 eller 50 och så vidare. Och det är alltså kaliberlängden. Och ett eldrör med en kaliberlängd om 45 är ju kortare än ett eldrör med en kaliberlängd på 50 till exempel. På så vis, det är väl det enklaste sättet jag kan förklara det på egentligen. Och Kongo har rejäla kanoner i sitt huvudartilleri. Ingen snack om saken. Och när de träffar, ja, då gör de bra med skada. Det sekundära utgörs av fyra stycken 127 mm kanoner. Den har ju två uppsättningar med sekundärt. Men det här är alltså de mindre varianterna i det sekundära. Sen det grövre utgörs av 14 stycken 152 mm som vi ser då efter skrovsidorna. Luftvärnet, ja, den har, när den är fullt uppgraderad, eller när hon är fullt uppgraderad, Kongo, så har hon rejält med luftvärnspjäser. Och hon har fyra stycken 13,2 mm. Blir det, va? Ja, med dubbla eldrör. Ja. Och ska säga, två stycken. Är det dem? Och det är väl det. Ja. Två stycken 30 mm. Tight 93. Ja, 13,2 mm där. Ja. Ja. Och sen ser vi även här. Sex stycken 25 mm. Type 96 Twin. Det är med dubbla eldrör. Och även har vi då fyra stycken 127 mm Type 89 med dubbla eldrör. Så Kongo har väldigt bra luftvärn som kan ge en rejäl spärreld i fall mot inkommande fiendeflygplan. Och då har jag valt de här ammunition and consumables. Då har jag valt main battery modification, minus 20%, minus 20% to the risk of magazine detonation, minus 20% to the risk of the main battery becoming capped. Ja, jag kan fan inte uttala det jävla ordet. Ursäkta mig. Ursäkta min franska. Minus 20% to main battery repair time. Sen har jag varit där också. AA Guns Modification 2. Plus 20% to AA Mounts Maximum Firing Range. Och det kan vara väldigt bra. Just med tanke på att kommer det många torpedbombare så kan det här faktiskt vara ett plus i kanten. Och få så mycket spärreld som möjligt mot dem. Och öka då chansen och skjuta ner dem innan de hinner skicka torpeder på det. Sen har jag varit den här också. Propulsion modification 1. Minus 20% to the risk of the engine becoming cap. Ja, där kommer det ordet igen. Jag kan inte uttala det. Okej, det blir skitbra. Minus 20% to the engine repair time. Så ja, men med det sagt så tycker jag att vi kan gå vidare till mina spelomgångar med Kongo. Och se hon i action. Ni får ha det så bra så länge, så kanske vi ses där ute på de sju haven. Vem vet? Sköt om er. Hej då! Ja. Så att den kryssade brandfigret. Byte till pansarbrytande där då. Armor piercing shells. Vart det? Come on. Ladda om då. Oh shit, jag har ett slagskepp där också. Hoppas att vi får en citadellträff på den här jäveln. 10 sekunder. Nu ska vi se. Jag har förlorat lite av mina. Jag har inga, en av mina bombplan har jag slut. Ja, okej. Okay. Men jag har ju upptäckt deras hangarfartyg. Ja. Ja, det är bra. Det är bra. Du borde mitt sekundära öppna eld när som helst också. Där öppnar mitt sekundära eld. På den där jäveln. 3,8 kilometer. Okej. Okay. Kom ändå ladda om. Snälla.
Där, yes. BD skickade mot ja. Hangarfartyget. Ja, man. Träffar. Fuck. Yes, sänk den. Fick rätt. Ja, jag sänkte den. Jättebra, jättebra. Shit, ja. Det kommer torpedbomber här emot mig. Jag håller på och ta koll på mina torpedplan. Ja, ja. Ja, den är borta. Vi har inga torpedplan kvar. Ja. Jaha, okej. Okay. Oh, jag fick en träff på slagskeppet. Kommer sänka den även. Ja! Okej, okay, fick rätt. Södra delen av kartan är uppen. Bra, jag blir angripen av torped. Jaha, okej. Okay. Men okej, okay. Ska komma ner? Behöver du hjälp med någonting eller? Jag kommer få fullt snedträff nu. Av se om jag överlever taget. Nej, jag klarar mig. Perfekt. Okej, okay, men du kan fortsätta söderut på kartan igen då. Gör det, så att gör du får det. Ett, det är inte, ja, det är bara tre kvar av fienden så att... det här ska jag säga, ha dem inom skott... Åh, oh, där! Fiendens hangarfartyg. Men jag kan inte skjuta banan utom räckhåll för mina kanoner. Och han har en kryssare som skyddar han också. Så jag och min lagkamrat åker över på andra sidan då och beskjuter fanskapet. Gör det, jag åker med full fart in mot A, ja. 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 Ja, det är bra, figret. Då har vi lite lagkamrater där. Och vi har en jagare från vårt lag på in i A där också. Perfekt. Fast han belägrar inte zonen än. För det är en fiende där. Okej, nu kan jag skjuta. Fire! Där har vi en fiendekryss här också. Kommer jag träffa? Kommer jag träffa? Kommer jag träffa? Nej. Miss. Okej, nu belägrar vi A-zonen, fick rätt. Ja. Så vi kan, ja, vi kommer säkert vinna på poäng. Det skulle inte våna med. Det ser så ut. De har ju inte så mycket kvar. Nej, precis. De är ganska fucked. De har ett slagskepp, en kryssare och ett hangarfartyg kvar så att... De är... Vad har de då? De har en Langley, en Kongo och en St. Louis. St. Louis, där har vi fiendens hangarfartyg och nu ska skjuta på han. Ha, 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 ha. Där har vi A-zonen, figret. Ja, så kommer jag ladda om då. Skulle haft lite längre framförhållning där. Eller. Hoppas kan man ju, men jag missar med salverna. Ja, okej, okay, jag fick en träff. Torpedplan verkar sakta vara på väg åt ditt håll. Ja, jag ser dem. Ja, fast de får fortfarande långt bort. Han skickade dem, jag tror han skickade dem på min lagkamrat. Okay. Ja, det, nej, ja, vänta nu. Ja, jag kör då. Så kom mitt luftvärn upp när jag på fanskapen. Ja, de är på väg mot... Ja, de cirklar precis mellan oss. Ja, jag skickar iväg mitt jaktplan på. Jag sänkte han, figret. Perfekt. Ja. Jag har mitt bombplan på väg mot deras sista, så träffar den så vinner. Ja, jag sänkte deras hangarfartyg. Ja, perfekt. Mm, nu jäklar. En kvar då, en kryssare. Han är nog ganska bajsnöd nu vid det här laget. Jag får bombplan över sig nu. Och ja. Botten och börjar brinna. Snyggt, snyggt. Där, snyggt, figret. You are the greatest. Ja, 1000 erfarenhet och 59 000 krediter. Sänkte 2 och träffar 10 så att den är brand och försvarade basen 4 gånger. King man. Fick också 1000 erfarenhet. Okej, okay, bra. Så där. Då ska vi ut och segla lite med Kongo. Jag gör så här. Lägger ut kursen dit. Och så... Ja, men det verkar som... Jag får med mig ett gäng här också. Kan vara bra med lite backup. Får vi se hur det här går då.
om det kommer gå bra. Så där. Kanonerna omladdade och klara. Time to kick some ass. Ass. Och där kommer fiendens jaktplan. Ja, luftvärnet kommer knappast öppna eld på det där avståndet, men ja, skitsamma. Där har vi en kryssare. Han är på andra sidan där. Han är inom skotthåll, men bakom berget. Tough shit! Okej, hello. Här kommer en kryssare. Frågan är vad han har... Okej, han är inom skotthåll också. Bra. Me like very much. Vägen idag. Där. Där har vi även fått syn på ett slagskepp också. Citadellträff. Kingman. Jag kommer jaga där också. Autopilot mode disabled. De har förlorat en kryssare. Dessutom, så vi leder i alla fall. Som jag träffar där. Eller? Torpedoes to port! To port? Ja, där. De har verkligen klumpat ihop så här fienden. Ja, okej, okay, bra, bra. Nu skickar vi bredsida på den här då. Har du batterierna för att ladda om? Men fan, vi leder ju stort här. Bra, snyggt. Nu kanske inte jag kommer göra så jättebra ifrån med den här striden, men vinner vi så vinner vi. Där skickar vi på den sidan där. Får vi se. Så kanske vi ska svänga också. Det kan ju vara en fördel. Nähä. Okej. Okay. I suck. Today. Jag kör fortfarande på kanten. Dags att vända här, tror jag. Time to turn around. Åh, kommer bombplan där. Ja, det fick jag. Åh, bra. Bra, bra, bra. Mycket bra träffar. Ja, men det här. Ja, ja. Även om jag inte sänker någon så har jag gjort någonting då. Hey, åh, kolla deras hangarfartyg. Me like very much. Fast det är många fartyg som ja, frågan är om vi
ska prioritera. Nu börjar det bli många som skjuter där. Ja, de har siktat in sig på mig. De gillar inte att jag är här. Shit. Ja. Åh, fyra träffar. Bra. It's not me like very much. Ja, nu är det många som skjuter här. Ja, en träff. Ganska bra träff ändå. Frågan är om vi ska åka... Jag vet, det är väldigt många fiender där så att... Bra, haha. Skjuter de här. Ja, vi åker nog. Vi åker nog runt berget den vägen där. Jaha. Kanske det var väldigt dumt. Jag har. Jag mår inte så bra nu. Okej, okay, bra. Han var sänkt. Det fick inte jag sänka, men... Ja, de är fyra kvar nu. Jag kommer nog överleva. Åra, det ser bra ut. Ja! Fick en två träffar på annan fall. Snart försvinner jag bakom berget här. 14 träffar en citadell. Jag hade gärna haft, velat haft en sänkning också, men i den här striden så kommer nog inte det hända, tror jag. Ja. Två träffar till. Ja, ja. En träff till. Ja, de är bara tre kvar nu, så där vinner vi. Jag kommer ju överleva också, bara det är ju en seger i sig faktiskt. Undrar om jag ska vända om här och så ger det där slagskeppet och de, några salver. Nog för att jag tror att de där jagarna klarar sig ganska bra mot han där, men... Ja, de är körda när som helst. Men ja, ja, vi vänder om och ser om vi kan få in några träffar på det här slagskeppet innan striden är slut. Jag hade väl haft en sänkning så jag hade kunnat haft någonting att skryta med. Men jag är rädd för att det inte kommer hända. Men jag tycker ändå överlag att gått väldigt bra, må jag säga. Ja, han kommer bli torpad. Ja, nu kanske jag skulle haft längre framförhållning där, men det kommer vi kunna ha nu. Där kanske träffar. Nej, jo, men inte. Mycket HP han kvar. Ja, det är inte mycket kvar på han, så att
Nu kommer han att bli sänkt. Ja, okej. Ah. Ja, ja. Men jag kan inte klaga faktiskt. Stort tack till mina lagkamrater som gjorde ett utomordentligt bra jobb. Och som ni ser så fick jag faktiskt väldigt bra. Trots att jag inte sänkte dem så fick jag ändå bra med krediter och erfarenhetspoäng. Så att ja, jag kan faktiskt inte klaga.